Idag är vi i Löberöd på Löberöds hästklinik för att vi ska ha ponnymätning. Lisa Lidbeck, jag vet vad namn. Kristel Wiberg, mätman. Ulla Halmberg-Fischer, mätman. De har ju anmält via TDB innan, där vi har lagt upp alla mättillfällena. Och där måste man registrera hästen. Och sen får de ett meddelande av oss när de ska vara på plats på kliniken. Vi, Ulla och jag som mätmän, vi ska ju identifiera och säga att chippet är rätt och att det är rätt häst eller rätt ponny som är hos oss. Sen ska vi utföra våra mätningar och mäta var för sig och kontrollera att vi är överens och att det överensstämmer. Veterinärens roll vid en mätning är att övervaka djurskyddet och en kontrollfunktion. Man måste ha sina pass med. För att vi ska kunna identifiera hästarna och säga att de är chippade. Och vi ska fylla i mätningen även i passet. Man mäter ju ponjer för att kategorisera dem i A, B, C eller D. Vårt TA säger ju att det finns bara häst. Och häst är antingen över 148,0 i mankhöjd eller under 148,0 i mankhöjd. Man är två för att det ska bli ett rätt mått så att det är ingen som ska kunna diskutera att vi har blivit mutade eller vad man ska kalla. Utan att vi då skriver upp våra mått och så kontrollerar vi att vi är inom ramen på samma centimeter. Man börjar ju som treåringar kan man få lov att mäta. Och sen är det 4, 6 och 8 eller... Om de kommer in mitt i systemet så mäter man ju dem varje år. Om det kommer in en femåring så får den ett årsintyg. Men annars är det för det mesta idag 4, 6 och 8. Och 8-årsintyget är det sista obligatoriska mätintyget. Man ska träna sin ponny på att faktiskt kunna ställa upp. Att den kan uppföra sig, stå lugnt och avslappnat. Så att den står i sin kropp helt enkelt tillsammans med sin ledare. En ponny, eller en häst i detta fallet, kommer över 148,0 så har man ju en möjlighet att komma till oss igen. Och i detta fallet, om det är Ulla och jag som mäter, så är det Ulla och jag som ska mäta om ponnyn en gång till. Och det har man ju möjlighet till att göra, att man kommer till oss. Det intyget som skrivs ut för dagen är ett kryssat intyg och det rapporteras ju in. I tävlingsdatabasen att ponnyn har varit för stor. I första hand är det ju oftast tävlingsponnyer som kommer till oss. Men vi stöter på väldigt mycket uppfödare inom ponnyavlen som hellre kommer till oss och vill ha sina ponnyer mätta innan utställningar eller bruksprov med sina hingstar. Istället för att, som idag hade vi en liten stackars shetlandsponny som visar sig vara 98 cm men... Hade på utställning blivit kasserad för att den var 106 centimeter. Och det...